Blogga, detta är blogga pekka. Välkomna till en ny video med mig, Pistafan. Hur lägger med er? Är det bra? Jag hoppas att det är bra, för det är bra med mig. Okej, nu var vi igång. Det är LAN-vecka. Vilken härlig vecka vi kommer ha. Det kommer vara terabit LAN. Ni kommer få följa med. Vi har beslutat mig för att göra en vloggvecka, som man kallar det nu för tiden, när man vloggar 7 dagar i rad. Oh my god, vlogga 7 dagar i rad, oh my god, det är vloggvecka, oh my god. Och jag funderar på att göra vloggmånad, oh my god, herregud, herregud. Första året här på YouTube, jag vloggade fucking 1 år. Varje dag. My god, det var tider det. Men, slut på gamla tider, nu är det nya tider. Nu vloggar man en vecka, och sen så tycker man att man har varit duktig och klappar sig i baksen och sådana grejer. Min gamla, alltså typ när jag vloggade 1 år, jag ser inte att de videorna var så bra kanske. Men det var underhållande. Men roligt att kolla tillbaka på mina gamla klassiker. Jag vaknade full i en grushög och allting sånt. Härligt. Gud vad fint. Ja, var är Evelyn då? Jag vet inte. Hon är inte hemma. Jag ska äta någonting, så jag ska laga något mat. Och ni får följa med, för det är en vloggvecka. Vloggvecka! Det kommer vara fantastisk musik som jag kommer sjunga med min egna fantastiska stämma. Under säkert hela veckan. Kolla Stefan, vilken god mat du tillagar. Ja, men det är ju korv och ägg för guds skull. Det går ju inte att misslyckas med korv och ägg för guds skull. Blodveckan fortsätter. Det är även 2 mackor och en lite jordmust. Eller det är påskmust. Snart är det påsk. Så nu vet ni när jag spelar in detta. Snart är det påsk. Det är alltså måndagen den 3:e idag, om jag har räknat rätt, vilket jag alltid gör. Blev ni lurade någonting på påsken? Gick ni in på sociala medier och kände, nej vad jag, varför gick jag på den lätta när han skrev att han var gravid fastän han inte var det? Åh, vad typiskt och sånt. Jag blev inte lurad alls. Vilket var lite tråkigt. Så att, ja, skriv en kommentar ifall ni blir lurade för guds skull. Så sitter jag här vid datorn och fjärrstyr en dator på andra sidan Sverige typ. Där jag precis satt upp en Minecraft-server. Jag kan tyvärr inte logga in och visa den så. Men den är igång i alla fall. Och den pumpar på. Det är nice. Det ska vara build-servern på Terabitlan. It's on. Nu ska jag svara på lite mail. Så, vad det gjort. Jag har redan gjort innan jag började spela in. Så det är nice. Nu ska jag redigera detta. Är ni taggade på vloggvecka? Skriv en kommentar att ni är så jävla taggade på vloggvecka. Och tagga 2 vänner som också ska bli taggade på vloggvecka. Och dela den här videon med alla era vänner. Så att blir vi jättemånga som kollar på hela vloggveckan. Och vloggveckan kommer fortsätta bort. Och det kommer vara så himla bra. Det kommer bli skitkul. Detta kommer bli den bästa veckan någonsin på YouTube. Fattar ni? Alltså hype! Alltså vi kommer göra det bästa som går att göra. Och jag fick en snap som jag ska svara på nu. Så att om ni vill adda mig på snap så heter jag Pistafan där. Och vill ni adda mig någon annanstans på typ Instagram och sånt så heter jag Pistafan där också. Så gå in och joina mig överallt. Och så hypar vi den här vloggveckan till någonting så kopiöst bra. Nu har Evelyn kommit hem. Och jag har slut på batteri på kameran. Men... jag är så jävla trött. Nu ska vi se på House. Jag kommer somna gott till det. Vet du om det är lite långt in? Jag har packat lite is.